Och den är ju stjärten också. Vad gör du? Fan, massa stjärtsnusk från min sida. Roligt. Du har ju inte tagit över krukan, du har ju... Du har ju snärat i det, så jag har snarat. Aj, fan, jag hade en. Jag tappade nu. Precis framför mig. Har du? Den höger inte så hårt. Nej, där sitter fel krukan. Ja, fick du den skjortan. Förlåt min vän. Ta det lugnt. Nej, den satt sig i sidan. Så. De hugger jätteförsiktigt. Där sitter de. En liten. Du får gärna hoppa av själv. Ja. Den slår sig själv. Har du? Den höger inte så hårt. Nej, där sitter fel krukan. Ja, fick du den skjortan. Förlåt min vän. Ta det lugnt. Nej, den satt sig i sidan. Så. Lask. Oh, den höj hårt. Tappet ur med veven. Den ser fin ut fan, tar mig. Fast var hon gör. Så jag kollar så spänd. Jag har linan som helst som inte tröst in sig mer. Han sitter också i röva. Fan, vad med skärpsnusk det ska vara alltså. Så. Nu lugnar vi oss här. Jag är här för att hjälpa dig, lille vännen. Snyggt. Tänk
släppte. Men satt där i alla fall. Kom igen och titta. Oh, den satt sig hårt. Jag måste sitta i skärten eller se då. Här sitter tungt. Ja. Här sitter skärten. Man slår ju till bytarna med skärten för att chocka honom. Lite än också. Ja. Dansar du tango med det, eller vad gör du? Det är ingen danslektion, säger du till honom. Satt den, ja. Ja. Fighters. Alltså det är tango där, det är vad jag gör. Ja, alltså. Du lugnar dig, gud. Jag har tjock som upphänger nu. Ja, han hoppar av. Där ja. Eller en hattöring. Det verkar tydligt i alla fall. Nej, det känns som en... Känns som en... Vad är det med? Exakt, vad är det? Ja, men det kändes inte som en... Jag fick en i stjärten. Nu var det en typ av krogen, ja. Och den i stjärten också. Det roliga är att kolla. Du har ju inte tagit med kroka, du har ju... Jag har snärat in den. Lugna dig. Kan du sluta? Nej, snor inte mitt drag. Han snodde mina upphängare och drag och hela fältet. Hej, karamba. Där ja. Nu är stjärten igen. Känns som det. Nej.
rätt så bra. Ja. Ja. På ett sätt är det rätt skönt när de bara hoppar av sig själva. Slipper man ta i dem och... Det är sådär soggig om händerna och fjällig och... Jag är fiskad. Jag vill inte få i fiskad. Nej, jag håller med. Alltså, fjällig. Ja, nu så. Ja, den tog. Nej. Åh, den smakar. Det här är riktigt fisk. Åh, oh, den tog den. Ja, ja. Det här är en eid. Så ja. En eid. Ja. Nej, den satt där. Lägger rakt framför. Ja, de är efter. Där. Det är multen. Nej, den är id. Nej, den är id. Helvete, ska jag kunna ta den? Vi får ta den i bron kanske. Jag är inte så jävla smidig. Jag bara böjer den här så... Jag tar fan. Så kan jag. Det är sånt jag har. Där. Lite till. Nej. Nice. Det var inte en multe, men det var en liten id i alla fall. Ta den. Jag ska se, den sitter i mungipan bara. Så. Ta. Ah. Nice. Ja. Ska jag ta en jävla
havsida. De hugger på spinnar också. Ja, förlåt för detta hoppet. Det gjorde du. Nice. Ska jag testa in då? Ja. Han bara ligger och väntar. Där, bra, bra, bra. Den är bra. Han tur, han tur. Ta den, ta den, ta den. Nice. De bara, vad gör du? Karo var där efter. Fan vad de hugger slött alltså. Ja. Utan förberg. Se. Tar du linan då? Ja. Ah. Ah. Nice. Ah. Tack. Ja, håller ovan. Tänk om man fiskar regnbåge och lax här är en som står oss Overwatch och kollar om hyga. Har du inte fått något, Erik? Nej, du har inte riktigt flyga med det, va? Nej. Sorry. Jag kan inte se om man ska nej. Göra, men ja. Fan, det är... Din tur. Kom on. Vinter. Ja, men den lägger sig bra här. Kommer komma rakt på om han är. Ta den, ta den. Yes! Nice! Nice! Men då är det nu. Den stenen jag stod på där var rätt så nice faktiskt. Vilka lägger man är. Då kommer jag längre ner. Alltså man har ju flygat någon gång innan alltså. Sen kan lyfta mig. Aj, han hoppade, han tog... Nej, han släppte. Ja, han släppte. Det var där, jag ska kasta dig. Ja, fattar, håll länge. Vi tar en röd jävel då. Torrflyger, man skiter det. Tänk på de där då, bort ringgullen, in hit. Jag ställer dig där. Ja, det är ju sist. Ta någon kastar till. Det är bara till mala på. Nej. Är det kul va? Ja. Kolla, det är de små där. Vad är med då? Jag beställde ett gäng förtyngda superpuper i torsdags. Nice. Som bör komma idag. Det bara doppar när han ser vad de gör. Han tar med flugor här, tycker ni hur? Nej, det måste bli blöt. Det måste bli blöt, sa jag. Ja, vi håller på här också. Nej, de är lite små, de jävlarna. Jag tror man ska ha något lang. En liten superpupa har varit suverän alltså. Jo, ta den nu. Ja, ja. Vamos. Oh, den fightas alltså. Den vill inte. Nice. Jävla roligt. Vad är det för något? Det är en eid. Va? Eid. Det är ett fisk. Men de kan bli dubbelt så stora. Jävlar, det är inte stimt. Det är inte ir, det är löjor. Ir har röda fenor. Nej, vad sa du? Jävla fint. Ska jag kasta dem? Nej. Ser du röd funkar de här? Nice.
Gratulerar. Det är en lite finare fisk, va? Ja. Ja, han ville inte med den jävlen. Finare fisk. Ska du ha den? Det kan behövas. Oj, jävlar, han vill inte. Stor. Upp, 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 upp. Så, lugn. Så tog den flödingen bra också. Nice. Det är roligt när man ska säga såklart så ser de direkt. Ja, det är det som är roligt med sådana här fiskar när du ser dem hugga. Kruken här. Man har flygfiskat över 20 år och man tycker det här är roligt. Ja, självklart. Flygfisk är roligt i alla varianter. Man blir aldrig för gammal.